Som en spektrafonisk varselsignal av rasande hastigheter sprang den lilla synapsen sitt ultraspektakulära maratonlopp genom årmiljoners astralkroppars bleknande auror. Likt svunna tiders vasaller bars budskapet fram genom ionernas gnistrande kristallpalats, banande väg för nya kraftfält som spunna nebulosers upplösning i tusen solars bländande ljuskaskader. Universums intergalaktiska genmanipulatorer spärrade den negativa ioniseringen av DNA-spiral och trängde genom de externterrestriala dimridorna av lögn och förbannade dikt. Lade sig som ett paraply över en stad i världen, öppnade portarna till Grands palats och vecklade ut sitt kurtfonegutska budskap. Medlande på ett litet staniolpapper i solnedgången och 400 personer översatte med en mun till sina bröder och systrar vid TV-apparaten. Lite grand i örat, era värdar, Klas och Guida! Vilken härlig salong. Vi befinner oss på Grands vinterträdgård. Ser att salongen är alldeles översvämmad av gäster som är fulla av förväntan över vad som ska hända ikväll. Välkomna ska ni vara. Och du som sitter där hemma, kom lite närmare. Varför då, frågar du? För att du ska höra bättre. Lite närmare ändå. Varför? För att du ska se bättre. Lite närmare. Tänker du äta upp dem? Det låter som det. Som vanligt så är en av våra första gäster en stor överraskning. Inte ens pressen har fått reda på vem det är jag tänker introducera när min magiska gest slätter upp armen i luften och säger: det är dags för... Vänta. Vad är helst? Vad händer här, Klas? Har du repeterat det här med dem? Nej, det har jag inte. Är det strejk? Vad strejkar ni för? Vad vill ni ha? Flera galanta damer i tv. Vad är det för något? Mera schaffe. Du, jag tror att det är bäst att vi låter dem få som de vill. Annars lär det väl inte bli någon show ikväll. Nej, okej. Okej, gå tillbaka till arbetet. Ni får som ni vill. Ni får spela mycket shuffle ni vill. Det är bara att dunka till. Lite Stevie Wonder Rick kanske. Det var det jag såg också. Ja. Bars. Och får vi sen hälsa kvällens första gäst välkommen. En läcker dam. Diana Dune. Soldiers, keep on.
Tjej som sjunger i Melodifestivalen med Chips. Här är hon igen, Kiki Danielsson. Börjar falla. Här är jag igen. Tiden
Ja, här på den årligen återkommande invigningen så har vi en tribun här som användes första gången 1802. Och den har skurats för hand med laxfjäll. Och titta, där kommer han. Hans händer är och tenar av guld, besatta med krysoliter. 400 hästar har fått nya tandställningar bara för ikväll. Hans midja är formad av elfenben, övertäckt med safirer. Det hände förresten en liten rolig sak här på repetitionerna, men det har jag tyvärr glömt. Hans ben är pelar av vitaste marmor som vilar på fotstycken av finaste guld. Ja, det är ju inte varje dag som man får vara med om någonting sånt här. Att se honom är så som att se Libanon. Ståtlig är han, så som en seder. Men han är egentligen Peter Lundblad! Ja, detta var Musik i mitt öra med Peter Lundblad. Och för er som vill veta lite mer om örat så ska jag citera ur en nordisk persiljebok. Örat består till sin uppbyggnad av de yttre köttiga delarna, de så kallade lövbiffarna, som hänger ner över axlarna från huvudet
och vars primära funktion synes vara att uppfånga tal och musik av glad karaktär inom sina här förväl avpassade skrynklor och vrår. På så sätt ledes förledande toner in i mellanörats kammare, stäv och bygel, som vanligtvis sysslar med att uppfatta hur man långsamt stavar till ecklesiastikminister, samt även skiljer på självljud och medljud. Självljud är sådana som man själv yttrar såsom oj, oj, oj då, och liknande. Medljud är när någon säger till en att vad trevligt du ser ut idag då, och så vackra öron du har. Hela anordningen slutar i hörselnerven som hänger ner som en metrev ner till själva nöjescentrum. Uppstår läte, uppar flöte. Åh, jag tror jag fick napp. Kan det? Ja, jag tror det är. De vibrerar. De spränger på, de vill ut, de vill fram, de vill sjunga sin låt. I who have nothing. I who have nothing. No one adore you, and want you so. I'm just a no one with nothing to give you, but you diamond, bright, bright sparkling diamond, yeah. But believe me, dear, believe me when I say that he can give you the world.
Jag får lite mer snabbt över till den här scenen där jag ibland kliver omkring. Och ni vet som trogna tittare att den här scenen är reserverad för några av Sveriges bästa grupper. Och idag tänkte vi bjuda på inga mindre än The Radio! Ja, radio ja. Vet ni egentligen när vi fick nattradion? Det var 1963. Och det hände mycket det året i tv till exempel. Satt sex skäggprydda herrar och rapade. På tittarstormskalan blåste det full orkan. Och i England avgick arméministern och så småningom premiärministern. Och anledningen till detta var en dam vid namn Christine Keeler. Hemma i Sverige var det ingen som avgick när spionen Wennerström greps. 1963 fick vi också den första kvinnan i rymden. Hon var ryska. Och på Systembolaget var det strejk från 17 februari till 15 maj. Oj, oj, oj. Men gossarna på Älvsnabben kom hem med drygt 1000 flaskor stark sprit i bagaget. Det stolta fartyget döptes snabbt om till Älvsnapsen. Och skolläkaren i Kiruna slog larm om flickornas användande av smink. Och på Gröna Lund gick Gröna Hund med Hasse och Tage. What's it all about anyway? You're looking great. Och Beatles hade sex singlar på topp 20 i England. Lovely. På samma gång. Who are you? Did you say the Beatles? Yes. Hey, great. Great place you got here.
Lovely. Funny. How was the band back there also? Is it a good band or a bad band? Is it a good band? It's a good band. It's a good band. Great. Lovely. Hello, love. You're looking wonderful. Do you know any Beatles songs, by the way? The band? Hey, can you play some Beatle music? You try, okay? With a little help from my friends. Oh, come on, my friends. All right, here they come. A big hand. Give them a big hand. Sleeping like a log. Come
stop thinking. What is it? My mom and dad. I wonder what to like. There wasn't much talking. You can't stop walking. Look, every year he disappeared. Golden Skate Roller Show.
I got life, mother. I got life, sister. I got freedom, brother. I got good times, man. I got crazy ways, daughter. I got million-dollar charm, cousin. I got headaches and toothaches and bad times too, like you. I got my hair, I got my head, I got my brains, I got my ears, I got my eyes, I got my nose, I got my mouth, I got my teeth. I got my tongue, I got my chin, I got my neck, I got my tits, I got my heart, I got my soul, got my back, got my ass. I got my arms, I got my hands, I got my fingers, got my legs, I got my feet. Bye.